Då som jag damer och herrar, det är dags för mer DLC. Det är LGD Gaming mot Navi som vi ska titta på. Och ja, vi kan lika gärna hoppa rätt in i draften här, för att vi kommer att se en band på Batrider. Har vi sett mycket mot de kinesiska lagen i den här turneringen. Och sen får vi också se en band på Juggen från LGD. Jag måste stänga den här dörren, blir om ursäkt för det. Turn to pick. Nu ska vi se om vi fick lite ordning här hemma vid. Tiden går LGD på första. Vi sätter fler kinesiska lag gör det här. Nu vi vill inte möta Dusan och de vill inte möta Batrider. Men de vill ha trollet däremot. Navi's turn to pick. LGD Gaming's turn to pick. Ska vi se. Rubik Tide. Ja, det är en bra kombo. Eller liksom det är en bra... ett bra sätt att sköta hand om honom. Och plocka upp de där Ravagerna själv. Och Vanskor är jätteduktig på den här hjälten så att... jag vet faktiskt inte varför de prioriterar den här Tiden så högt. Däremot att de prioriterar resterande hjältar högt, det förstår jag. Jag menar, Lion är riktigt nice. Jag förstår att de plockar bort Jugger och Axe, men den här supersnabba Tide-picken, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte om jag gillar den eller inte. Mm. Ban Phase 2 i alla fall nu. LGD, vad vill ni inte möta? Ni har redan gett bort Havost, Troll här och Vanskors Rubik. Ni vill inte möta Dendis, Magnus, och det förstår jag. Bra ban. Navi är lite oroliga för att det ska bli en Naga faktiskt. Intressant. De måste ha, jag har inte följt LGD, jag har ju följt såklart de västlagen, så jag har faktiskt ingen aning om de har spelat mycket Naga eller inte. Vi diskuterar här med om Rubik är en counter till Tide på ett sätt, absolut, men sen är det ju så att får man tag på Rubik så att inte han får tag på Tides ulti, ja, då är Rubik bara helt värdelös mot Tide, så att det kräver ett visst sorts spel. Jaha, LGD är rädd för Phoenix Klinx i det här läget, så att de plockar bort han. Vi får se vad Navi har för sista orosmoln här innan de själva får plocka upp en till hjälte. 10 seconds remaining. Och vad Goblack har för plan för sig själv här i pixeln också. Ni vet att jag har sagt det förut. Att han spelar tre hjältar. Det är Abaddon, Bane eller trädet. Vi ska se om det stämmer den här gången också. Förstås vill jag säga god morgon till alla där ute som nyss har klivit upp. Hoppas att ni har en skön söndag. Den kommer troligtvis att bli ännu skönare här när vi kommer att titta på det jag ser. Ända fram till eftermiddagen. Eller ända fram till ett kinesisk tid på natten. Kommer vi att njuta av Dota, så är det. Och förhoppningsvis under dagen här ska vi kunna plocka in 9 subscribers också, för då är vi nämligen uppe på 1000 och vi ska kunna dikta lite grann. Kär och fin plockas upp till Navi här. Jag gillar det, men tillsammans med trollet, SFN blir ju otroligt vass på att slåss. Man får akta sig bara så att inte blir för greedy här från Navis sida. Jag kan också säga att jag har
definitivt, håller definitivt på Navi i den här matchen. Och jag ser att mitt vatten precis har i slut. Jag ber om ursäkt för det, men jag byter innan vi kommer in game, för då har jag inte tid med det. Så kommer jag alldeles strax. Gissa pick så länge. Reserve time. Navi's turn to pick. Oj. 10 seconds remaining. Wispen. Det tror jag inte att Navi tänkte att LGD skulle spela med här. Rätt säker på att de visste om att LGD kan spela med Wispen, men han har blivit orörd och LGD väljer att plocka upp den. Ja, vad är Navi orolig för att det blir här en Tiny? Eller vad skulle de... De kan inte själva plocka upp en Tiny ändå, men de kan ju resonera runt det. Det kan då vara läge att plocka upp en Disruptor för Navi faktiskt. Annars är det då om man ska plocka upp den här Abaddonen, jag vet inte. Oj! Går Black Court tillbaka till sin känn faktiskt. Och där kommer Tiny från LGD. Oj. MMY's Lion. Och sen Siler på Tiny. Det här kan bli legendariskt faktiskt. Det kan bli riktigt, riktigt legendariskt. Sista picken här då för... Eller Siler, vad säger jag? Skitsamma. Mittlanen vill nog LGD. De kan gå Tide mitt också, absolut. Men nej, de går väl Io Tiny mitt i och för sig. Och Embern är redan bannad. Hur ska vi tänka här, tror jag? Ja, panna. Jättebra ban. Jättebra ban. LGD Gamings turn to ban. Pannan har varit perfekt här för LGD att hoppa in och sätta upp fightsen med. 10 seconds remaining. Måste jag säga. 5 seconds remaining. Jag tycker det är väldigt spännande i de här delarna utav reserve time. Draftsen, de väljer bort en Void där faktiskt, intressant. En fråga från chatten där, vilket land är LGD från? De är kineser allihopa. Varför passar Io och Tiny så bra tillsammans? Io har den här overchargen som gör att när han är tedrat Tiny del så kommer Tiny ta mindre skada. Han kommer få mer liv tillbaks, men sen får han otroligt hög attack speed. Och Tiny är balanserad så att han har låg attack speed men väldigt hög skada. Och därför så är kopplingen mellan Io och Tiny väldigt, väldigt, väldigt bra. 5 seconds remaining. Hjälten som är kvar nu, det är i alla fall definitivt Fannix hjälte. Och jag satt och tänkte på lite grann på, vad heter han, Clockwork. Jag hade han bara, du vet, i baktanken på något sätt. Men jag vet inte om det är så de vill spela heller. Fannix, vad brukar Fannix spela? Vad brukar Fannix spela här? Jag har sett hans Queen of Pain spela offline också, men jag tycker att de behöver någon typ av initiativ. Jag tycker inte Rubiken är förtjänstfull här. Kanske att man ska kolla på häst. Ja. Ja. Kommer ju exakt samtidigt. Precis, de behöver någonting som går först och hästen passar alldeles utmärkt för det. Han kommer dock inte ha det så lätt längre. Det beror på nu och för sig vad LGD plockar upp för någonting. De har Lion. Lion kommer försöka få en blink snabbt här. MMY är duktig på det också. Och sen är det egentligen där Lion och Tiny, dit kommer Io och Tiny att komma efter liksom. 10 seconds remaining.
Så vi får se vad det blir. 5 seconds remaining. För jag tror att de kommer spela Io och Tiny i mitten. Tide offlane och Lion och någonting easy lane. Det är min känsla. Haft fel förr dock. Eller om de ska plocka upp något som går skog och ge lite extra levels till Lion. 10 seconds remaining. Oj! Den hade jag inte väntat mig. Då betyder det att de kommer sätta upp Tiny och Io på Easy Lane ändå. Eller ska de ha depen på Easy Lane? Det här kan bli intressant faktiskt. Väldigt intressant. Och hur de får det här att funka. Trollet och Rubik tillsammans med Chen kommer gå mot Tiden där nere i alla fall. För jag tror inte att de skickar någon typ av aggressiv till dig när de sitter på en Wisp. Nej, de vill ha Wispen i mitten här tror jag. LGD. Så får de väl ha Yao på Easy Lane när de är med MMY i skogen. 5 seconds remaining. Antar jag. Jag hoppas att ni hör mig. Var någon som kom in och frågade om jag är mutad. Kan ju vara mutad in-game i och för sig. Jag ska se om jag kan starta om den här. Se om den aktiveras nu då istället. Det är ju lite problematiskt det där med in-game-micken som krånglar till det ibland. Jag vet dock inte om ni kan följa med in-game för jag sitter i Obslott. Så att, ja, hur som helst, vi ska titta på Navi mot LGD. Det är en ganska viktig match för Navi tycker jag. Dels för att bekräfta på något sätt vad det är för typ av form de är i. Men också för att de behöver poäng här nu så att de kan säkra sin winner brackets position. Goblak kommer att spela Chen. Havost kommer plocka upp trollet då. Sen har vi Dendi, den duktige som kommer spela Shadowfiend. På Rubik har vi Vanscore också, den där ryssen i laget. Fannik kommer plocka upp Centaur Warchief. In-game har jag valt bort den här matchen på grund av eller jag tog hänsyn till de andra kasusen och de har tagit hänsyn till mig förut eftersom det inte är ett svenskt lag. LGD, vad har de ställt upp med för någonting? De har Yao i alla fall som kommer plocka upp DPn. Faith kommer att spela Lion, Tidehunter, In July. Sylar kommer att spela Tiny och Wisp kommer då förstås att spelas av MMY. Och det här var jag inte redo för. Jag var helt säker på att Wispen skulle spelas av Faith. Så att, det är lite spännande. Nu kommer i alla fall Navi och trycker på här. Kan de få två stycken runor utav? Det kan de faktiskt få. Havost plockar botten och Topp plockar SFN. Det här är faktiskt en rejäl bra start. En halv level på bordet på två kors. Det är riktigt, riktigt nice. Riktigt, riktigt nice. Och MY, han går Soul Ring förstås på första level. För att, det här hade jag inte räknat med. Utan det är alltså en Prophet i mitten här. Så man kommer inte att försöka plocka runorna på samma sätt. En Power Stock från Goblak. Någonting som krånglar där ute. Kanske. Jag vet inte. Kul att se att ni har vaknat till liv i alla fall där ute i stugorna. Så dela gärna med er och streamen också. Nu kommer gamet förstås igång precis när jag skulle säga det. Men dela gärna med era kompisar om att vi är live. Jag bytte den här matchen mot en annan match faktiskt. För att jag tror att den här kommer att vara väldigt, väldigt bra. Vi får se om jag har rätt eller inte. Den här DPSF-lane är ganska intressant lane för att DPen ska ha det lite lättare i början men sen ska SF kunna komma tillbaka med sina last hits. Men nu har Dendi fått en jävligt bra start här. I och för sig har han inte haft Necromancer i så länge så att han har bara två extra i damage. Det är ju den här damagen som ska upp så fort som möjligt och kolla Yao hugger på han ganska hårt här. Goblak har dubbelstackat, använder sin Wild Wing Ripper, kan aldrig säga det ordet, och dra Tornado också. MMY jagar Fannik här, men Fannik har lyckats dragit med sig lite creep, så han har det gött här uppe på det här sättet. Ja, att MMY inte spelar
Lejonet, det känns superkonstigt. Dandy. Ja, han är jättenöjd med den här starten i mitten kan jag säga. För att han har redan fått upp, nu ligger han på 59 i skada. Inte riktigt så mycket som DP, men han närmar sig med stormsteg. Och när man har fått upp den här skadan, då försvinner fördelen för DP. Visst, han har en väldigt lång range på sin nuke, absolut. Men det kommer inte räcka för att hålla tillbaks SFNs form här. Vi ser att DP leder dock med några få last hits. Här var Stebotten i den här. Kommer form på trollet. Och sen har vi då Tiny i toplanen som kommer att forma jättemycket denies faktiskt på Tiny här. Fan, ni får en del levels upp i alla fall. Det tror jag var han inte riktigt beredd på om man tittar här. Faith. Som tur är så har han inte... Fast han kommer på det. Han kommer på det. Vilken jävla tur. Han har tränat där kycklingen dött kan jag lova dig. Och Dandy fyller på med mer mana förstås. Och Solring blir det för MMY som pratar med toplanen på den här Ion. Det hade kunnat gått hur som helst. Men det gjorde det inte. Goblack då? Ja, han fortsätter att ligga på ganska hög form i skogen. Istället för att ge sig ut och ganka. Jag tycker att det här är helt rätt att spela på det här sättet. De här tidiga ganksen som liksom var nyckeln till att vinna games förut. Det är inte riktigt lika viktigt tyvärr i den här versionen. Så är det. Utan det är viktigare att få de här fighterna runt 10-12 minuter. När man får... Ja. Får med sig lite expo så där också. Så att... ingen stress och... men för den saken ska man förstås inte låta bli att ganka. Missförstå mig absolut rätt nu, utan det jag menar bara att man behöver inte stressa här. Nu ska vi se Vanskor, kommer han att få lyftet på Jauha? Jajamensan, det får han. Creepsen kommer in och tar en katolet också. Det är Vanskor som får first bad. Navi tar ledningen med 1-0 här mot LGD. Och det känns så skönt att se att Goblack får till den här rörelsen. Och gubben Goblack tillsammans med Vanskor löser upp det där first badet, som är skönt för den där att få i mitten och få lite utrymme. Jag vet inte vad Goblack ska göra uppe här. Vanskor är här också. Kanske var i toppskolan och farmar lite grann. För Havost har... Ja, Ingelheim måste springa och stacka. Och så Havost har ju mer eller mindre freeform här i bottenlinen. Och det är såklart tacka han gudan för. Titta nu creepkillsskillnaden i mitten. När Dandy har fått upp lite mer själar och förstås DP'n har dött en gång. Och titta här, Åst ligger på Ingelai så mycket som man bara kan. Bort, där är min lane, säger han, och kan inte annat än hålla med. Och Arwin rippen här på Sylar, men Sylar har en fin avalanche som man kan skicka iväg. Men det här är nog så störande ändå. Durationen på den här är också helt fantastiskt lång, vilket kommer störa LGD här i toppen. Den är både slower och gör skada. Kanske inte att skadan är så jättegärd, men slowen är ju... Alltså man kan typ inte röra sig. Det är oerhört, oerhört frustrerande. Vanskor och Goblack familjeformar här i skogen i alla fall. Och det är cooldown på att få av en till... hon har då här på 20 sekunder. Tossar lite på Fanny. Ska vi se om de kan lyfta upp Sylar här. Gör de där. Stompen sitter också. Fanny har perfekt timing. Och det är en död Sylar. 2-0 till Navi. Väldigt, väldigt skönt. Och de här rotationerna som Vanskor har gjort tillsammans med Goblack har gett ut, alltså gett det här som de behöver. Det här lilla extra utrymmet. Och de får levels. Så det är jätteviktigt när man rör sig så här tidigt att man får levels. Jag pratar om det innan. Man behöver inte röra sig så tidigt. Men de har valt att gjort det, och när man då gör det, då måste man få de här killsen för att expa och för att gulda upp sig förstås. Och ryssarna här, ni vet att när jag säger ryssar så menar jag inte att de är från landet Ryssland. Jag menar att de är från CIS-länderna. Men
De får en bra start här i alla fall. Definitivt. Jag brukar plocka upp ett par tranquil boots. Nu kommer en klassisk paus också. Jag ska se vad det betyder. Att vi får sitta och vänta eller? Jag vet inte, då kan jag passa på att göra lite reklam för hemsidan. Ja, det ser ut som att de ska göra en liten reconnect. Så jag kan passa på att göra passa på att göra lite reklam för hemsidan också. Om ni går in på www.dray.se så kan ni där gå med i mitt fantastiska nya, oj, det här går fort däremot, forum som vi kommer ha mycket nyheter med och kunna hålla diskussioner i och så vidare. Gå gärna med där, skaffa ett konto och med och snacka lite med andra Dota-intresserade. Det finns också andra delar av forumet där man kan prata om andra spel och kanske lära sig några nya kompisar. Eller bara hänga där och hjälpa nyfikna folk att få svar på frågor. Fantastiskt bra. Ni har ju önskat en hemsida och nu har den kommit upp. Panic. Faith har en bra position där så att han kan upptäcka att det händer. Och nu kommer Tiny in här. Wispen är kopplad till den också. Yao är också här. Och jävlar vad de kastar den här hästen långt. Det är overkligt spel brukar jag säga. Men han kommer att falla. MMY får mycket skada på sig också. Men kommer nog kunna stanna här längre när man käkar en tango. Han har ju solringen och lite passiv regg från den. Jag vet inte hur han kommer göra. Evost fortsätter dock att freeforma. Och när vi ändå pratar freeform så måste vi också nämna Dendy som definitivt har fått igång den här SFN suveränt i mitten. Jag har 28 lastids, Dendy har 45. Faktum är att det är närmare att han har lika mycket denies som jag har lastids, för där har Dendy 22 stycken, så att det är helt galet. Helt galet. Jag hör att ni prata om läget också medan de... Åh, kommer relocaten däremot. Indulite Live ska dö från Dendy, men Dendy Live ska dö också. Hela jävla Kina är faktiskt på plats där nere och se till att Dendy dör, så att därför får de utdelning på för sin första relocate. Jag är imponerad över att han har fått level 6 så fort. Det hade jag nog faktiskt inte ens kunnat läst ut om jag hade trott på det, jag vet inte. Vi pratar om Kina-lagen och vilka som är i topp 4 och sådär. Vi har ju två Kina-lag i topp 4, både Big God och Vichy Gaming. Sen är Invictus Gaming och LGD Gaming också med i toppen där. Så att 4 av 8 lag är Kina-lag i toppen. Det är väl exakt 50% av den totala mängden Kina-lag. Så att det verkar väl helt realistiskt faktiskt. Nu däremot så är det Vanguards tur. De har dykt väldigt djupt, men Hand of God räddar dem. Siler hade ju trott att det var en enkel kill, men det är MMY som kommer falla istället. Snyggt gjort utav dem i Dendys lag här att rotera runt. Och Siler kanske slår sig själv lite grann för pannan där. Här han var fört med in och kanske slagit ett slag. Men jag förstår också att han inte ville gå för djupt, för att det fanns en risk att han skulle fastna där som hans kollega gjorde. Ion. Death Prophet i alla fall upp med ultin och försöka pusha lite grann här. Jag tycker inte att LGD riktigt har lyckats sätta press. Jag vet inte. Jag gillar den här Death Prophet-picken, men i och med att de inte satt en dubbel lane mitt så tycker jag att den var ganska dålig. Måste jag säga. In July. 600, lite drygt guld på honom. Väntar förstås in sin blink, men har inte ens mana bot sen, så att det är en lång bit kvar faktiskt. Sailor MMI, de kommer att slå på här. Men... nej, de ger sig faktiskt. De har bra tower push i LGD dock. Fast här kommer Dendy. Och Dendy invisar dock inte ens skillat en pinne i ultimate, vilket man inte brukar göra så här tidigt heller. Men då vet jag väl fan om han ska ge sig in här och göra någonting för tokigt. Det kommer en paus återigen. Ingen förklaring i chatten var pausen kommer ifrån heller. Så att får jag helt enkelt ta lite tålamod
och se vad som händer här. Det är däremot ett ganska populärt fenomen det här med att diskutera hur det går för Kina-lagen och hur det går för EU-lagen och sådär. Dels ska vi ju komma ihåg att gränserna håller på att suddas ut, inte kanske rakt upp och ner suddas ut, men de blir mindre och mindre. Vi har sett europeer gått in i Kina-lag, vi har sett Malaysia blanda sig med kineser och sådär som man kanske inte har sett innan. Så det är svårt att dela upp dem på samma sätt, men det är fortfarande så att det är väldigt, väldigt mycket kineser med i den här turneringen. Och ja, jag tycker att det är roligt att både EU och ja, Ryssland och de staterna och Asien ser riktigt bra ut just nu. Alltså, eller om de alla ser riktigt dåliga ut, det beror på hur man ser det då. Egentligen det enda laget som har super, super imponerat under den här round robin, det är ju Secret tycker jag. Alltså som har spelat kanske mer än vad man har förväntat sig. Å andra sidan så hade man ju kunnat förvänta sig att de vann round robin. Det är inte det jag menar, men de har liksom inte förlorat en endaste karta. När det gäller den här draften så tycker jag... Ja, vi får se hur mycket mer Goblak kan uträtta med Chen. För att han har haft en bra start och han har utnyttjat mycket, men han skulle behöva uträtta mer. Nu däremot kastar de in Faith på Dendi under tornet. Det är vackert. Lion, alltså Faith, får ge sitt liv till efter tossen, men de får dö på Dendi. Och Sailor har nu en killing spree på Tiny. Fy fan vad man kan göra fina spel med den där hjälten. Och Faith hade bara klickat häxen i luften. Och när den satt jag, då var det bara att göra slut på. Nu kommer en hästulti också, jag vet inte vad den används till. Jora är i topplanen som trollet faktiskt faller. Och nu har Sailor fått fart på sina rotationer med MMO, det måste sägas. Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack. Mm. Jag tror på networket, Tiny har förstås gått om nu, även om både Dendi och Troll finns där under, men de måste börja på att tänka på de här relocatesen, för att annars finns det en risk att de blir översprungna av det här. Dendi har i alla fall plockat en blink, men det kommer inte heller hjälpa mot snabba inhoppningar från Lion eller intossningar, så att det gäller att vara försiktig. Det går för Ingelida, han har plockat upp mana boats. Så att det kommer ta en stund innan han får blink. Med det sagt så tycker jag att det är helt rätt att de plockat upp mana boots. Vem ska ha sin level 6 nu? Gått Tranquils och urnen efter det. Har ingenting att säga om detta. Fannick är level 8. Ingen pinne i return. Det här är en riktig nuke build som han går. Och han kommer alldeles strax att ha sin blink dagger. Så att den fördelen kan de dra nytta av. Och nu är det Goblak och Dendi som ska in och sköta om Roshan. Och med de här creepsen så har man ju möjligheten att tanka det bra i alla fall. Och en level i Presence of the Dark Lord på Shadowfiend gör i alla fall att de får ner armon lite på Roshan. Men kanske inte så mycket som man hade önskat sig. Satyren här kommer ge dem lite extra regg också. Men hästen har hoppat in på Faith i topplanen. Han kommer dock att bli... Får inte ner Lionel i tid, men kanske skapar han det utrymmet som behövdes. Jag tror faktiskt det när vi kommer att få Roshan här. Yes, och det är Dendi förstås som plockar upp den. Och där såg vi också hästens blink komma till användning så snabbt som möjligt. Och här Vås och Dendi plockar den här stacken också. Det här är viktiga saker som händer just nu för Team Navi, men vi ska fortfarande komma ihåg att de har en Tiny Wisp combo. Jag säger det igen, alltså. Nu har vi som tur har sett en gång idag att den kombon har förlorat, för det behövde jag verkligen se. Men jag blir orolig av den kombon, den är så otroligt jäkla stark på alla sätt och vis. Trollet på väg mot en Yasha här ser det ut som. Den här Facebook Yasha maskbilden är ju populär på både Jugger och Troll. Ska vi se, Yao lite uppkäftig, går, springer väldigt fort, hon har en haste av det jag tyckte. Injulai har 700 guld nu. Och MMI, titta här, det här är rutinerat
Wisp-spel. Han tar ingen exp, han står i skogen och skulle det vara så nu att de springer in på Siler, då kommer han bara hoppa ut och relocata hem honom och ta deathen själv. Dandy, Goblack och tre små knattar, eller vad vi ska kalla dem för, går in på 20 meter. En Fortify också in July här. De plockar faktiskt av Lion i bakrunden där, så att Centauren får en kill. Och den är ganska viktig, den här killen, för det gör, ni ser också, att de flyttar sig tillbaka direkt där, för att utan den häxen så finns det en risk att man, en stor risk att gå in på den här SF:en också, utan stunden för den delen också, ska jag säga. Och nu är det dags att knacka på, fast det ser ut som att både Tiden och DPN är sugen på att få någonting ut av det här, men det kan de glömma för tornet faller. Och det här tycker jag är jätteintressant, hur kartan ser ut. Det finns ingen i botlanen, och här är de här två, och sen är resten i mitten. Det går att dela upp sig här istället. Det är klart, är de här för att ta hand om de här stacksen, så är det väl bra att de gör det på en gång. Men jag hade nog hellre sett att de har någon i botlanen här. Alfarud 156, tyvärr ingen in-game commentary i det här gamet. Kommer att komma upp till nästa game igen, för att jag lät dem få min plats den här gången, för det var schysst eftersom de gav mig en plats när Secret spelade här om dagen sist. Det är ju väldigt mycket kommentatorer som vill ha plats. Så är det, så jag är ledsen för att det blev så, men jag kan inte, jag kommer kunna slåss mer för platserna, kommer att ha platser i resten av Navigamesen också här under eftermiddagen. Speciellt nu med tanke på att tittarskaran börjar dyka upp så där innan 10, så är den inte så jävla imponerande. Siler har nu sin Ankarnimscepter och TP förstås direkt hem tillsammans med MMY för att plocka upp den. Och MMY tar till och med sin flaska nu ifall att det skulle behövas, efter att han har dragit igång solingen. Nu ska vi se vad de här två bröderna Grus ska hitta på för någonting. Och nu har Navi fått upp de items som behöver. Titta vad bra form man har på den. Det är både BKB och Blink och Treads. Och Vås tar sin Sanga och Yasha också. Det är dags att gå som fem. Men LGD kommer kunna straffa dem lika fort, om inte fortare, trots att de bara går som tre. Så att se hur när vi ska lägga upp det här. Det verkar uppenbarligen som att de kommer att acceptera traden i alla fall. Dire's top tower has fallen. Så är det. I'd be the crazy. Det beror på vad det är för rättigheter som man ska ha och hur man lägger upp det förstås. Tornet nummer två är på väg ner och LGD rutinerat förstås gå mitten också och se till att få med sig det tornet. Men det är kul när Tiny fortfarande bara är level 1, så att hans pinne blir så här urstor. Men där får han ett torn till. Det ser dock ut som att Navi ska försöka fortsätta sin här. Det här gillar jag, men det kan vara farligt också. Fanny reagerar så snabbt, plockar ner Yao. Och Yao har ingen buyout. Det här skulle kunna betyda att man kunde ge sig på både Rax och allting. Tiny däremot skickar en kombo. Det kommer också ut lite spells, vad säger jag, lite urnor på Goblack för att få upp han. Fanny är också lite halvlåg, men de kör på. Hästulting går också, jag vet inte vad de har den till. Men Tidehunter får alla fem! Kommer en toss också, kommer också en heal. Den drar sin BKB. Men de kan fortsätta, den initiaten var bra, men de kunde inte följa upp på den. Eller kanske att de kunde, men Tiny vågar inte i alla fall. Och nu är de sugna på att få Rax här. Hevost slå på toppraxen och de får ner den i alla fall. Fannik gör ett jättefint inhopp och här kommer darret ifrån Dendy. Två kills igen, herregud. Navi gör det verkligen, de har fått ner en hel sida Rax. Och det har inte ens gått 19 minuter av gamet igen. Och de har lyft upp Siler också, ska se om man kan hoppa ut. Men där gör Navi Fannik ett så perfekt inhopp och där dör han också. Oj, oj, oj vad Navi får utdelat nu. Och det här är värt mycket. Tack så mycket för det där spelet. Fannik, jättefina initiates. Ingen tvekan där inte. Ingen tvekan där inte, ja. Jag kommer att ladda upp en BKB här. Nej, vad säger jag, en mecka här. Om det nu inte är så att han ska plocka upp en Crimson Guard. Men märker att de inte har en chans i de här teamfighterna. Navi däremot, de märker att det här går bra. Och
Jag tycker att de ska bara fortsätta här. Det finns ingen anledning att inte ligga på. Ta det här yttre tornet nere och fortsätt tryck på. För den här överläget som ni har just nu, jag undrar om det kan bli så mycket bättre än vad det är just nu. Och vill ni se det i grafer så är det 10 000 XP och 14 000 guld på 20 minuter. Så att det finns ingen anledning att vänta. Utnyttja läget och bara köra på. Jag tror faktiskt att Navi förstår det också. Förstår det också, jag vet inte vad jag ska säga. Men ja, så är det. Yes, dags att fortsätta. Fannik är väldigt, väldt sugen på att trycka på avtryckarknappen och hoppar in faktiskt. Nu ska vi se, där kommer Relocating. Dendi drar sin ultimate direkt däremot. Sylar blir upplyft av Vanskor, det är jättefina positioner just nu. Dendi har hoppat länge in i fighten också. Det är tre stycken som har dött ifrån LGD. Det är ingen som har dött från Navi och tornet är på tur. Oj, oj, oj. Det här kommer de inte klara i LGD. Navi kommer nog att kunna plocka hem den här fighten. SF har plockat upp en Yasha också och BKB finns även på Hovås. The Tidehunter, ja han har sin blinker och han har sin ulti, men han har inga kamrater att riktigt följa upp den här ultin med och de börjar att tappa levels. Japp. Trollet plockar upp den också och vi kan väl bara vara med här och se på hur Networks och XP-grafen bara dyker iväg. Där kommer Goblax Creeps också. Intepade, mantan är klar på Dendi. Ja, skulle bli förvånad om vi inte gick in här, men det gör de också. Varför slår dock inte fler folk? Hervås är så peppad på att köra. Fannik har positionerat sig så att han kan hoppa in och ta stunden här. In July har dock positionerat sig kanske till och med snäppet bättre. Wild Wing Rippers är här nu, men de använder till och med en EUL på den Wild Wing Rippen för att avbryta hans tornado. Kul. Dire's middle tower is under attack. Jag är försiktigt just nu. Dire's middle tower is. Man vill vänta in topplanen också. Det här är väldigt rutinerat spelat. Och det lyckas man med. Hovås drar igång sin ultimate. Och där hoppas faktiskt Fannik rätt in och hitta Lion en gång till. Tidehunter kommer däremot ut. Sailor drar av sin toss också. Men när Ola har... Are healed far iväg och den drar av sin BKB så måste hela LGD vända ut och det vill inte Navi göra. De vill trycka på här, tornet kommer falla och Sylar säger GGD före 22,5 minut mina damer och herrar. Vilken jävla grej. Navi levererar när det behövs och får en mer säker position här i upper bracketen än vad man kanske till och med skulle kunna önska. Så stolt över våra ryska kollegor här måste jag säga. CS-kollegor menar jag förstås. Vi ska se vad det här innebär poängmässigt, men vi kan se att de har två personer över 600 guld per minut i Navi, så att leveransen är definitivt på riktigt. Och nu kommer Navi att ligga på, jag vet inte, det kan ju inte vara uppdaterat, de kommer fan i mig att kliva upp här på en tredje plats i hela den här turneringen om jag har räknat rätt. Men det tar en stund förstås innan det uppdateras. Då kan vi istället så länge prata om vad vi har för nästa match att se fram emot. Och det är faktiskt först klockan 12:30 då mellan Secret och Tong Fu. Vilket betyder att jag får ett lunchbreak. Det går andra matcher. Vi kommer att gå miste om några härifrån. Men det är jag som har valt bort några utav dem. För att jag tyckte inte att de var så intressanta. Ska jag helt ärligt säga. Och jag behöver en liten lunchbreak också. Så att jag inte blir för elak. Så att vi kör lite reklam här. Och sen låter jag kanalen vara igång. Och sen syns vi igen vid 12:30 tiden. Och det är 9 subs kvar. Tills diktläsningen. Så sitter du där nu och funderar på om du ska bli sub. Tänk inte ens på det. Bara kör. Kör. Do it. Ute krigar vintern emot våren. Ute smälter snön.